Sommar i P1 med skådespelaren Edvin Ryding om månaderna då livet förändrades för alltid. Jag är 5 år gammal. Jag har fått min första roll som skådespelare och ger mig nu ut på djupt vatten. Jag ska komma och känna rädsla för att drunkna många gånger under de kommande 14 åren. Men också adrenalinkickar utan dess like. Jag heter Edvin Ryding och jag är skådespelare. Eller skådespelare. Jag är ung. Jag är stark. Jag säger vad jag vill. Jag gör vad jag vill. Jag är odödlig. Nej, jag skojar bara. Jag är verkligen inte odödlig. Jag är snarare väldigt dödlig. Det märker jag mer och mer. Jag har jobbat länge, men jag har alltid jobbat hårt. Och med respekt. Inte med den där inställningen som jag precis försökte porträttera. Jag drömmer om ett långt liv som skådespelare. Inte speciellt unikt, men väldigt speciellt. För mig. Jag har haft turen att trots min unga ålder fått medverka i filmer och tv-serier i 14 år, men det är också bara början. Början på något som jag inte riktigt vet vad det är eller vad det ska bli. Däremot vet jag att vad det nu är som jag är i början på tog en vändning för exakt 1 år sedan idag. 1 juli 2022. För exakt 1 år sedan förändrades mitt liv. Ja, det känns märkligt att säga, men allt det som hände innan dess utspelade sig liksom i ett annat universum. I en annan tideräkning, känns det som. Och allt det som har hänt sedan dess har jag nog fortfarande inte riktigt landat i. Någonting förändrades en morgon förra sommaren och det var inte förrän 174 dagar senare som jag gav mig själv möjligheten att stanna upp och reflektera. Vad hände? Hur mår jag? Är jag lycklig? Jag kunde inte riktigt bestämma mig för ifall det jag har fått uppleva var någonting bra eller dåligt. Hur kunde nivån av uppmärksamhet bara explodera så där? Allt gick otroligt fort. Jag skulle inte säga att jag gjorde något alldeles särskilt. Jag gjorde mitt bästa och jag var nyfiken. Jag har inte någon superkraft eller någon exceptionell talang som man kan resa runt och visa upp i köpcentrum eller på gator och torg. Jag är en kille som har börjat arbeta ovanligt tidigt. Jag har medverkat i många filmer och serier, men jag får inte handla på Systembolaget än. Jag förändrades inte mycket som person under den här tidsperioden, hösten 2021. Det gjorde däremot omgivningen. Människor runt hela världen började prata med mig, se mig. Jag har skrivit autografer och tagit bilder med folk under filmfestivalen i Cannes. Jag har märkligt nog utsetts till Sveriges största influencer 2022. Jag anses av tidningen Forbes vara en av de 30 mest lovande skådespelarna under 30 i Europa. Och jag har knappt behövt köpa kläder på 1 år, tror jag. Jag har fått dem hemskickade. Men jag har inte förändrats. Hoppas jag. Tror jag. Jag vet inte. Kanske kan jag svara på den frågan när allt det här är förbi. När jag är i en annan tid, på en annan plats. Långt ifrån den här vackra sommardagen.
Men det som hände mig från och med den 1 juli 2021 fram tills att jag lämnade skolan för jullov den 22 december vill jag försluta. Kapsla in och spara. Jag behöver isolera den här tidsperioden för att ha en chans att svara på om jag kommer att sakna uppmärksamheten den dagen jag lyssnar tillbaka på det här programmet om 20 år. Så idag ska jag försöka sammanfatta en begränsad tid av mitt liv. Låsa in den i en tidskapsel för att öppna den igen om 20 eller kanske 30 år. Ni vet då när jag börjar bli nostalgisk eller bitter. Jag känner mig stark och hoppfull just nu, men är det bara inbildning? En känsla som är baserad på vad min omgivning säger, inte på vad jag själv tycker. Det jag vet säkert nu är att jag just har tagit studenten, trots 80% frånvaro. Vi har just spelat in andra säsongen av tv-serien Young Royals. Jag har precis kommit hem från 2 veckor av möten i Los Angeles och nu så ska jag skådespela. Känn tyngden. Jag ska jobba, alltså bara jobba. Jag ska leva endast på konstens osäkerhet istället för att kunna smyga tillbaka till skolans schemalagda säkerhet och pojkrummet hemma hos mamma och pappa. Så vad blir jag för slags människa när jag får så mycket? Saker som jag kanske inte ens förtjänar men som oavsett tillfaller mig. Vad blev det av mig? Lyckades jag behålla mig själv under de 174 dagar som påverkar mig så mycket just nu? Det här är brevet till mig själv. Till den jag blev. Du som lyssnar, du är mitt vittne. Jag heter Edvin Ryding och det här är mitt sommar i P1. Right now, 'cause I'm popping right now. Don't wanna worry about a thing, but it makes me terrified to be on the other side. How long before I go insane? It's okay, it's okay. We living this way. Don't know where I'm in 5, but I'm young and alive. Fuck what they are saying, what a life. Jag hade absolut fått tid att förbereda mig inför morgonen den 1 juli. Vi hade fått mediaträning, haft pressdag och det satt stora posters på stan redan ett par dagar innan premiären. Jag kunde se mig själv på gigantiska bilder runt om i Stockholm på Hötorget, Medborgarplatsen, Stureplan och Odenplan. Vart jag än gick så fanns jag där och tittade ner på mig själv. Bilderna skrek efter mig när jag kvällen före premiären promenerade genom ett skymningsvackert sommarstockholm för att äta pizza med några kompisar. Jag såg mig själv på bilderna, inte min karaktär. Det var Edvin som antingen var på väg att förena sig i en kyss med Omar Rudberg eller stod och surade bortskämt i vit skjorta, slips och den vinröda kavajen med internatskolan Hillerskas gula emblem på bröstet. Det var asläskigt. Det kändes som att jag blottade mig. Jag kände mig naken inför allmän beskådan. Det skulle bli det sista jag gjorde. Jag hade liksom inte mer att komma med än så. Jag hade krigat och gett allt som den där vilsna prinsen av Sverige. Nu var det jag som hade huvudrollen. Och nu skulle det ut i 196 länder samtidigt. På middagen satt jag tyst. Vi satt runt ett bord på en innergård på Södermalm. Vi alla känner varandra väldigt väl och åt glatt med händerna ur pizzakartongerna och skrattade mellan tuggorna. Jag satt som en zombie och sa inte ett ord. Stirrade rakt fram med tom blick med en trött pizzaslice i handen. Hur mår du? Frågade min kompis Astrid. Skit, sa jag. Varför då? Jag är nervös, jag är skitnervös. För vad då? Jag vet inte. Jag tog mig hem på natten och gick direkt för att lägga mig.
Jag kunde inte sova. Ju mer jag försökte, desto piggare blev jag. Netflix hade informerat oss om att serien skulle gå ut samtidigt i alla länder klockan 9 på morgonen svensk tid. Och då ville de att vi skulle lägga ut någon av de 5 pressbilderna som fanns på våra egna sociala medier. Välj själva vilken bild, tagga oss och berätta att serien ligger ute. Enkelt. Efter någon timme slutade jag försöka somna. Jag gick upp, gick ut i köket, drack ett glas vatten och satte mig för att preppa inlägget. Vad ska jag skriva? Jag provade olika inledningar till någon form av utkast, men jag raderade direkt. Jag höll det kort. Och mäktigt. It's out. Stream Young Royals on Netflix now. Jag gjorde mitt bästa för att tagga så många som möjligt i hela produktionen. Sen gick jag tillbaka till sovrummet och somnade till slut vid 3:30 kanske. Efter att ha kollat klockan en sista gång. Det här får jag fan inte försova mig till. Jag vaknade 10:09. Plockar upp telefonen på sängbordet. Skriver i gruppchatten för oss i produktionen. Nu åker vi. Är ni beredda? När lägger ni ut? Lite innan eller lite efter? Ja, vi lägger bara ut. Jag lägger ut bilden. Stänger av telefonen. Och somnar om. And now they're playing our favorite song that we used to dance to nights like tonight. The pain is fading, feels so amazing to know you hurt me for the last time. So I ain't crying anymore. I'm stronger than I was before. You keep calling me again, but I keep dancing anyway. Look what you've done. Look what you've done. Look what you've done. När jag väl somnat om den där morgonen så sov jag sen gott till 11:30. Trots att telefonen var satt på större så att jag inte skulle vakna av inkommande samtal så hade jag notiserna på från Instagram. Där hade det börjat ticka in grejer. Likes, kommentarer. Några hade till och med filmat sig själva när de satt och tittade på serien. De filmade sig själva och sände alltså live på sina konton när de satt och tittade på serien. Hela serien är runt 5-6 timmar totalt, så efter lunch vid 2-3 tiden när folk hade kollat klart, de som sträcktittat, då small det liksom till. Följarna ökade lavinartat. Något förändrades. Det kändes som att tillvaron liksom skakade. Jag var fortfarande hemma. Fortfarande lite nyvaken, förvirrad, men med alla sinnena på helspänn. Nu gällde det att försöka hänga med. Något gick fort här nu, men vad? I vårt hus var allt som vanligt, men jag kände tydligt att jag blev väldigt drabbad av att något höll på att hända någon annanstans. Vid 4-tiden skulle några i produktionen ses för att skåla in premiären och ha ett Zoom-möte med några exekutiva chefer från Netflix. Alla var glada. Nu är vi ute. Adrenalinet pumpade. Det där läskiga var borta. Vi var igång. Serien rullade liksom och det fanns inget kvar för oss att göra annat än att hoppas på att den inte passerade obemärkt förbi. Producenter och produktionsbolag berättade hur stolta de var och hur bra de tyckte att vi var. Vi hoppas på att det här blir en riktig kioskvältare, sa vår exekutiva producent Lars Bäckung. Nu kunde vi bara hoppas på att det också nådde fram till publiken. Efter skålen så drog vi vidare till en hemmafest hos en i teamet.
Då var de flesta från produktionen där. Vi kramades och delade berättelser om hur folk hade hört av sig och ville kommentera serien. Alla hade bara positiva grejer. Alla ville bekräfta varandras oro om huruvida vi var rätt ute. Lugna ner varann. Spela kubb och dricka öl. En kollega visade mig att komikern Johanna Nordström hade lagt ut att hon tyckte att serien var bra. Oj, tänkte jag. Det var stort. Det var lite utanför kretsen. Det spelar alltid störst roll vad de i min närhet tycker. Men känslan av att jag börjar få någon slags plats bland offentliga människor i Sverige, den var ny och lite spännande då. Jag har gjort film och tv sedan jag var 5 år, men jag har aldrig varit med om att det har uppmärksammats här. Det var första gången som tanken slog mig. Att jag kanske kan bli en i gänget. Ni vet, en av dem som räknas. Spännande, eller hur? Samtidigt så kände jag direkt att det var viktigt för mig att lägga band på mig själv och inte ryckas med i något som jag inte kunde kontrollera. Hålla fötterna på jorden. Och jag intalade mig själv att nu är det viktigt att jag inte får hybris. Och den meningen är jag glad att jag har vänner och familj som påminner mig om. Jag är skådespelare i första hand. Jag vill uppmärksammas för mitt yrke. Mina kulturella gärningar. Jag vill inte glida över och bli något slags allmän gods som det skrivs och pratas om för en massa andra grejer. Jag måste behålla min vad heter det? Integritet. Fan, det är jätteviktigt nu. Hålla emot och inte låta mig lockas av det som glittrar på håll och verkar så underbart. Vad är väl en bal på slottet? Allvarligt. Jag är en sån där seriös skådespelare. Men ändå mäktigt att Johanna Nordström tyckte om det. Cold Heart med Elton John, Dua Lipa, som jag såg på Grönan i tisdags för övrigt, och PNAU, PNAU, eller hur det nu uttalas. En låt som släpptes förra hösten under den perioden då så mycket hände. Om det var till det bättre eller till det sämre, det vet jag nog inte förrän allt är över. Just nu försöker jag bara spara känslor och tankar och upplevelser i en liten ask för framtiden. Jag kan se tillbaka. Därför spelar jag också bara musik som antingen släpptes under den här perioden eller som jag lyssnade väldigt mycket på. 5 dagar efter premiären, efter att jag varit på fest och hade några kompisar som sov i min säng och jag själv därför låg utslagen på soffan, så väcktes jag av mamma. Trots att jag var så där förvirrad som jag alltid är direkt när jag vaknar, så fattade jag vad hon försökte säga medan hon ruskade liv i mig innan hon skulle till jobbet. Edvin, du har över 100 000 följare på Instagram. Det är helt sjukt. Ja, sa jag. Och tänkte, 100 000. 100 000. 100 000 människor. Det är ungefär ett utsålt Friends Arena, fast 2 gånger om. En podcast som drivs av 2 härliga killar vid namn Tom och Petter, som jag har lyssnat på i flera år, tog plötsligt upp serien. Jag var på landet och skulle lyssna på ett avsnitt precis innan jag skulle somna, som jag brukar göra. Och sen hör jag dem prata om serien och mig och det faktum att Tom var min guvernant på en inspelning för 10 år sedan. Han såg till att jag var mätt och glad, i princip. Det var väldigt fint
och höra dem ta upp det. Men jag minns känslan av att jag verkligen hade tappat kontrollen. Inte kontrollen över mitt liv. Men nu var serien och karaktären liksom inte bara min längre. Han tillhörde andra som hade egna åsikter och relationer med honom. Och som delade sina tolkningar med andra. Skapade diskussion. Mot slutet av månaden så började jag märka att jobberbjudandena blev fler och annorlunda. Hej Edvin, vi skulle vilja att du spelar en ung kille som är lite osäker på sin sexualitet. Tack för erbjudandet, men jag tackar nej den här gången. Ja, hej. Vi skulle vilja att du provfilmade för rollen som kunglighet i den här filmen. Tack, men att jag ska spela kunglighet känns lite gjort just nu. Inbjudningar och frågor om gratisgrejer och andra offentlighetsuppdrag dök också upp. Man försökte liksom dra över mig från skådespelare och student till någon slags kändis där. Jag gled in i en annan zon. Jag visste att man måste staka sin väg med omsorg. Ett steg i taget och alltid i rätt riktning. Jag insåg hur svårt det är för mig att tacka nej i allmänhet. Jag var ändå noggrann med att påminna mig själv om att inte göra en massa samarbeten på Instagram eller gå på röda mattan i sammanhang som känns meningslösa. Jag var väldigt selektiv trots att erbjudandena ökade i antal. Och det pågår fortfarande, men jag ser tillbaka och tycker att jag var stark. Det var svårt, men jag höll emot. Med några små undantag, uppenbarligen. Eller som farmor sa. Lilla gubben, jag ser ju dig överallt. Fan också. Did you think I'd show up in a limousine? No. Had to save my money for security. Got a stalker walking up and down the street. Says he's Satan and he'd like to meet. I bought a secret ass when I was 17. Haven't had a party since I got the keys. Had a pretty boy over but he couldn't stay. On his way I made him sign an NDA. You couldn't save me but you can't let me go. I can crave it but you don't need to Att vara med på tv eller bio i Sverige är oftast en ganska nationell händelse. Det kan uppmärksammas av många människor ändå. Och jag är lyckligt lottad som har fått medverka i Gåsmamman och Älska mig och Fröken Frimans krig som ändå har blivit uppskattade i Sverige. Men att ha medverkat i en serie som släppts i 196 länder samtidigt börjar sjunka in mer och mer i takt med att tittare från hela världen och andra kulturer börjar höra av sig med olika typer av reaktioner. De flesta skickar ganska allmängiltiga emojis. Det är eldar och knytnävar och olika slags hjärtsymboler. Men många talar också direkt till mig. De försöker inleda ett samtal. Berätta att de har sett något som har förändrat dem. Att ett queer kungabarn på en privatskola har förändrat deras liv. Personer från länder där hbtqi-rättigheter antingen helt enkelt är obefintliga eller ordentligt kränkta säger att Young Royals har gett dem modet att komma ut för sina föräldrar. Att de har vågat berätta för sina mammor och pappor att de vill vara öppna med vilka de egentligen är. Att de känner samhörighet med prins Wilhelm. En påhittad karaktär, kunglig och queer, ger dem styrka. De är inte ensamma. De har berättelsen att finna stöd i. Det är svårt för mig att ta in. Egentligen inte att de känner så här, men mängden människor som gör det är surrealistiskt. Jag porträtterar en fiktiv karaktär och de finner ett verkligt och allvarligt stöd i det.
Det är magin med konstnärligt berättande. Något väldigt påhittat kan ha en väldigt verklig påverkan. Och deras ärliga sätt att närma sig mig som privatperson är väldigt mäktigt. Och hedrande. Samma stolta känsla infinner sig när det kommer fram någon till mig och säger: tack för att ni visar att det är okej att ha akne eller annorlunda hy. Inte heller de är lika ensamma i sin ångest längre. Det fick mig att inse att jag inte är ensam heller. Vi delar så många känslor, vi människor, världen över. Det vi har gjort med serien är väl kanske att skrika ut det budskapet med en enorm megafon som räcker till 196 länder. Det är fint. Rörande. Det är därför vi gör det. Även om vissa reaktioner enbart kan beskrivas som surrealistiska. Ungefär 3-4 veckor in efter premiären så började jag se mitt ansikte tatuerat på folks kroppar. Inpräntat i huden för alltid. Permanent, alltså. Du kommer att ångra dig, tänker jag, och kan inte sluta fascineras. En person från Brasilien hade tatuerat in mitt och Omar Rudbergs ansikten på sin skuldra. Någon annan på sin axel. Repliker från serien står på folks underarmar. Och ju mer det eskalerar, desto längre och längre bort från serien börjar tatueringsmotiven röra sig. I november så har någon skrivit ner och tatuerat in ett långt citat som jag sa när jag försökte peppa en person som mådde dåligt i en livestream på Twitter. Jag var inte beredd på att hen skulle be mig om stöd i en sån svår period i dennes liv. Det är egentligen en orimlig önskan, samtidigt som det inte är det. Vi är alla medmänniskor, liksom. Jag har ju läst psykologi på gymnasienivå, så lite grundkunskaper har jag, men jag vill inte få det att låta som att jag gav något slags expertutlåtande, så jag pratade ur egna erfarenheter. Personligt men inte privat. Tack, mediaträningen. Jag minns inte exakt vad jag sa, men jag minns att jag inte förväntade mig att någon skulle tatuera in det. Hela den grejen har jag svårast att smälta. När jag började se de här tatueringarna så blev jag först väldigt chockad och rörd av det. Sen började jag få dåligt samvete. Så när jag stötte på publik utomlands, för det var främst den delen av publiken som valde att tatuera in Young Royals motiv, så kände jag ett ansvar att se till att varje person som gick fram och bad mig skriva ner citatet i min handstil så att de kunde tatuera in det var medvetna om att en tatuering är permanent. Som att de inte visste det. Och jag såg till att fråga alla om de verkligen var säkra på att de ville göra det. För så fort jag hade börjat skriva ner citatet så fanns det liksom ingen återvändo. Till slut landade jag i en slags likgiltighet inför det. Jag insåg att de skulle tatuera sig oavsett om jag kom med dumma påståenden som att en tatuering är permanent eller inte. Och folk fortsätter tatuera in våra ansikten. En del av det dåliga samvetet kommer nog också med att de har tatuerat in mitt 18-åriga, inte riktigt färdigutvecklade ansikte. Och ett påstående som visserligen är uppenbart men ändå värt att nämna, det är att mitt utseende kommer att förändras ganska mycket under ganska många år framöver. Men Edvin, 18 år, sitter kvar på deras armar och axlar och skuldror för resten av deras liv. Om de inte väljer att ta bort det med laser såklart, men så vulgärt ful hoppas jag inte att jag blir. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay.
Jag kom tillbaka till skolan efter sommaren. Till Anna Whitlocks gymnasium på Kungsholmen i Stockholm. Trots att det är huvudstadens största skola med sina 2 500 elever så är det ändå en fin och personlig miljö där jag kände mig hemma. Jag passade in. Ibland var jag borta för att filma, men jag gled ändå rätt så obemärkt tillbaka in i den där schemalagda vardagen med samtal om Platon och Kierkegaard och samhällsekonomi. Jag har ganska lätt för att läsa och jag har alltid ganska snabbt kunnat ta igen det som har hänt medan jag var borta. Men nu, när jag kom tillbaka för sista gymnasieåret, var tillvaron en annan. Min roll hade förändrats. Majoriteten menar ju inget illa, men blickarna var både fler och annorlunda. Som alla andra så vill jag bli sedd och respekterad, men nu upplevde jag mig som uttittad. De tittade på mig, men såg mig kanske inte. Det var som att ständigt gå runt i en rolig hatt. Alla som tittade på mig såg något annat än den där eleven på skolan som jag kände mig som. Om det är någonstans som jag någonsin har känt att jag har kunnat leva ut den delen av mig som faktiskt är 18 eller 19, så är det i skolan. Nu hade det förändrats lite grann. Och fortsatte så i ett par månader innan folk hade vant sig vid mitt trötta ansikte varje morgon. Och det började lugna ner sig. Jag hade många samtal med lärare om hur jag kände kring allt. Jag försökte planera och kanske varna för hur det skulle bli under våren. Jag känner mig väldigt tacksam över att de har lyssnat på mig och funnits där. Jag har under hela den här perioden som jag pratar om haft en ganska märklig relation till ensamheten. Jag har känt mig väldigt alienerad. Jag har haft en vilja att folk ska se mig och få folk att skratta för att de ska inkludera mig i deras allmänna uppfattning om vad en svensk skådespelare är. Men samtidigt har jag konstant längtat efter att hysterin ska lägga sig. Att jag ska bli bortglömd så att jag kan få jobba på i tystnad och fortsätta lära mig. Jag har också känt att det har varit svårt att prata med människor om vad det är jag upplever. Det känns som att det är få som relaterar. Och de som kanske gör det är det svårt att få kontakt med. Kanske är det därför jag kände att det var möjligt att göra det här. Sommarpratet alltså. Jag behöver inte prata med någon. Här får jag snarare en möjlighet att redovisa mitt perspektiv ordentligt. Jag har insett hur mycket svårare det är att vara med om intensiva upplevelser utan att kunna prata med någon om det. Självklart har jag pratat med de som står mig närmast och de förstår mig. Till stora delar. Men ingen kan ju förstå allt. Så är det för alla människor såklart. Inget liv är det andra likt. Men det är för få som har varit med om en sån här intensiv förändring. För att jag inte ska känna av ensamheten. Du går med blicken vänd, kan du ha sett mig igen? Någon borde byta stad, för nu kommer allt tillbaks. Ett födelsedagshotell, en vanlig Skanstullskväll. Minns bara allt är bra, allt som var du och jag, men allt. Men jag glömmer aldrig bort vad du gjort. Du kan gråta mig på gatan, men jag glömmer aldrig bort vad du gjort. Du kan gråta mig på gatan, men jag glömmer aldrig bort vad du gjort. Nej, jag glömmer aldrig bort vad du gjort. Nej, jag glömmer aldrig vad du gjort. Det fanns stunder där jag kände att det var obehagligt. Jag var på resa i Paris under sommar 2021 med några av mina närmaste vänner. Vi åt god mat, vi shoppade, vi promenerade. Det var fantastiskt. Men den resan slutade med att jag låg och drömde mardrömmar om att folk stod och bankade på dörren när jag sov. I Paris
hade vi konstant ett 30-tal personer som väntade utanför vår bostad och restaurangerna där vi åt. De följde efter oss vart vi än gick och hopade sig kring oss som vi satt på uteserveringar. Det låter inte speciellt hotfullt när jag säger det så här, och jag insåg det då också. Jag fick så dåligt samvete för att jag kände rädsla för personer som bara tyckte om serien. De ville säga hej, ge presenter. Jag kände mig otacksam, men det var en obehaglig upplevelse för mig. Ett intrång. Jag fick inte vara i fred när jag ville. Som tur är har jag inte upplevt den där obehagskänslan på samma sätt sedan Paris. Någon enstaka gång kanske. Jag var i Kroatien en månad senare på en resa där syftet handlade mer om att få vara 18 än att äta god mat och shoppa. Jag var där med kanske 30 kompisar och det kom fram folk i Kroatien också. Inte riktigt lika många som i Paris, men ett gäng ändå. Och med tanke på vad som hade hänt i Frankrike så krävdes inte jättemycket för att jag skulle bli obekväm. Det kändes inte lika obehagligt som de mardrömmarna jag hade haft bara ett par veckor tidigare. Kanske för att det var under lite mer kontrollerade former. Jag visste hur jag skulle göra om det började samlas för mycket folk kring mig. Jag hade vänner som kunde hjälpa till och framförallt så hade jag hållit tyst på sociala medier om att jag var i Kroatien. Det hade jag inte lärt mig innan jag åkte till Paris. Jag tycker egentligen att det låter jättekonstigt att jag har tänkt ut en åtgärdsplan för hur jag ska göra när det blir för mycket folk runt mig på allmänna platser. Jag har små åtgärdsplaner för alla möjliga situationer egentligen. När jag har varit på väg till skolan så har min metod varit att gå väldigt, väldigt fort. Ni vet, som när idrottare tävlar igång. Och så håller jag blicken fäst på någonting långt, långt fram. Då hinner ingen stoppa mig. Jag tror att det kändes obehagligt i Paris för att jag inte hade någon kontroll. Missförstå mig rätt, jag skulle inte kategorisera mig själv som någon med ett enormt kontrollbehov. Eller lite kontrollbehov har jag väl kanske, men det har nog de flesta. Jag har varit skådespelare sedan jag var ett litet barn och jag har aldrig upplevt ett sånt kraftfullt mottagande. Jag har haft samma teori hela tiden. Jag gör mitt bästa och jag gör det på ett nytt sätt varje gång. Hoppas publiken blir berörd. När ett sånt mottagande då sker från ingenstans så det är omöjligt att veta hur jag ska hantera det. Hur jag ska ha kontroll. Och då blir jag rädd. Men fan vad jag är tacksam över att jag har upplevt det. You call me again, drunk in your Benz, driving home under the influence. You scared me to death, but I'm wasting my breath, 'cause you only listen to your fucking friends. I don't relate to you, I don't relate to you, no, 'cause I'd never treat me this shitty. You made me hate this city, and I don't talk shit about you on the internet. Never told anyone anything bad, 'cause that shit's embarrassing. Blir man mer rädd av att bli äldre? Kanske. Man kanske i alla fall blir mer rädd ju mer man upplever. Min största inre konflikt under den här perioden har varit rädslan. Rädslan för mitt välmående. För vad mina befintliga vänner ska tycka om mig. Vad nya vänner eller bekanta tycker om mig. Vad jag tycker om mig. Framförallt har jag varit rädd för att bli någon jag inte vill bli. Jag har varit rädd för att inte klara av att säga nej till människor och frågor och dra gränser. Både för att jag inte vill falla in i någon mall, men också för att jag är rädd för att skada människor runt omkring mig. Såra människor. Jag är rädd för att glömma bort folk. Det har varit tungt ibland, men jag har fått hitta verktyg för att hantera det. Det gör jag fortfarande. Det är en pågående process.
Det händer ganska ofta att jag ser en intervju eller en video där jag anser att jag är fånig och högljudd. Och då lugnar jag ner mig själv genom att tänka, ja, jag är ju inte narcissist i alla fall. Vi får se hur länge det verktyget håller innan jag inser att jag har suttit och tittat på videos på mig själv i 2 timmar i sträck. Jag minns det som förmodligen var en av de tydligaste vändpunkterna på tidslinjen. Den 25 december 2021. Jag hade plöjt Tim, biografin om Avicii, på bara ett par dagar och satt och stirrade i väggen framför en brasa medan jag reflekterade över Tim Berglings liv. Det satte absolut saker och ting i perspektiv och jag såg vissa likheter, om än i olika grad. Jag var väldigt berörd, men också orolig för vad som kan hända. Jag började fundera på vad jag kunde göra för att gardera mig själv. Jag pratade med vänner i telefon, med mamma och pappa. Jag kom till slut fram till att jag måste dra hårdare gränser för mitt privata jag. Jag kände att jag behövde ta kontrollen. Så jag sa att jag ville pausa intervjuer tills jag var aktuell med något och det överhuvudtaget var relevant att göra intervjuer. Jag raderade flera sociala medier från min mobil. Inte alla, det är fullt att ljuga. Och jag tog tiden att förbereda mig inför en vår som jag visste skulle bli väldigt stressig och krävande. Bra beslut, känner jag nu. Jag stannade hemma nästan hela den julledigheten. Jag åkte på bio ibland, såg bra filmer med bra vänner. Men utöver det var jag hemma. Det var först då jag insåg att min kropp skrek efter vila. Jag sov i timmar, jag var inte alls lika pigg om dagarna som vanligt. Men jag kände mig lugn för första gången på väldigt länge. Och när ledigheten tog slut och jag började skolan igen och preppade för säsong 2 av Young Royals så kunde jag faktiskt ta mig an alltihop med kraft och energi som jag inte alls kunde bara några veckor tidigare. Jag blir lite rörd nu när jag säger det. Den där rädslan som är så påtaglig tror jag aldrig kommer att försvinna. Men den gör också saker och ting lite mer spännande. Jag tvingas ut ur min comfort zone mycket mer. Sen dippar jag ner och så vill jag gå under jord ibland, men det får man göra. Jag behöver rädslan. Och det är lika bra att inse redan nu att den inte försvinner. Tvärtom kommer den att öka och nyanseras i takt med att jag samlar på mig fler erfarenheter. Och det är vackert. Det känns lite väl existentiellt för att jag ska känna mig helt lugn i den insikten. Men jag hade heller inte kommit till den insikten om jag inte hade upplevt det jag har upplevt. Rädslan för att glömma eller såra dem närmast mig grundar sig kanske i en enorm tacksamhet för att de finns där. Jag vill säga det till de som står mig närmast. Mamma, pappa, mina syskon, mormor, morfar, farmor, resten av släkten. Mina kära vänner. Tack för att ni skrämmer skiten ur mig. Det betyder så mycket att jag är livrädd att förlora er. Jag hoppas att det är så det ska kännas. Det känns som att allt är i sin ordning. Jag har aldrig varit den som gråter. Jag skrattar bort det som gör ont. Men när du går så kommer känslor åter. Din silhuett i horisont. Men kommer du ihåg den första gången du dansade in i min famn? Och det var eld och lågor, inga sorger, bara 2 hjärtan som brann. De kan bygga murar framför mig, jag skulle riva dem bara för dig. Eld och lågor, inga sorger, om bara drömmen blir sann. Vad mer har hänt då? Jag vill att det här sommarpratet ska kännas som ett fönster. Längre fram, alltså. Eller som
minneslunden på Dumbledores kontor i Harry Potter. För er som är lika stora Harry Potter-fans som jag. Minneslunden i Harry Potter-böckerna ger en möjlighet att se gamla minnen visuellt framför sig. Det är egentligen som att kolla tillbaka på en video man filmade för ett par år sedan och minnas. Men det kändes coolare med en Harry Potter-referens. Mer jag. Den där känslan när man hör en låt och flyttas tillbaka till en extremt specifik tidpunkt i ens liv. När man lyssnade på just den låten. Det är vad jag försöker skapa med det här. En tidskapsel. Så jag försöker minnas vad mer som hände under hösten 2021. Jag försökte dejta samtidigt som jag var lite sådär olyckligt förälskad. Det finns egentligen inget bra med den upplevelsen. Det suger att vara olyckligt förälskad och det suger att försöka dejta samtidigt som man är olyckligt förälskad. Det går liksom inte. Har jag lärt mig. Jag fick min första p-bot. Överklagade och vann överklagan. Svårslagen känsla. Jag pratade om vad som utgör en människa i filosofikursen i skolan. Det var en märklig upplevelse. Filosofi var nog min favoritkurs i 3:an. Den gav mig mycket. Jag hinner inte förklara vad jag kom fram till kring vad som utgör en människa, men det handlar mycket om inställning tycker jag. Beslutsamhet och nyfikenhet. I alla fall för att komma fram till svaret kring vad som utgör en människa. Det är nog väldigt individuellt. Det kändes väldigt flummigt i mitt huvud under hela läsåret och det låter väldigt flummigt när jag försöker förklara vad jag lärde mig. Men jag sa till min mamma någon gång under försommaren här att jag förmodligen skulle studera filosofi om jag någonsin skulle tröttna på att vara skådespelare. För de lever väldigt länge, sa jag. Det känns som att filosofer vet något om vad en människa är som gör att de lever längre än genomsnittet. Det låter som en ganska enkel ekvation för att bli gammal i mina öron. Jag började skriva mitt gymnasiearbete under hösten, som jag ett halvår senare skulle sitta och slita i timmar med, mellan att jag kom hem från filminspelning och skulle åka tillbaka till filminspelningen igen morgonen därpå. Jag klarade det till slut. Trots att jag spillde alkoholfri cider på min dator sekunden efter att opponeringen var klar. Jag är väldigt glad över att jag faktiskt kan minnas tillbaka och se de här vardagliga händelserna som viktiga delar av den här perioden. Det känns tryggt. Ibland känns det som att det händer massa saker runt omkring mig och att jag får uppleva otroliga saker utan att jag själv har kontroll över det. Som att jag inte håller i tyglarna när det kommer till mitt liv och allt som utgör mitt liv. Jag blir otroligt nervös av det. För även om det sker väldigt mycket som jag är otroligt tacksam för och glad för, som jag inte alltid har kontroll över, så kommer det dagar då jag upplever saker som gör mig ledsen eller sårad eller arg. Vad händer om jag inte kan hålla i tyglarna då heller? Men det är också av just den anledningen som jag är glad att de mest definierande händelserna under den här perioden inte bara handlar om gåvor och lovord eller uppmärksamhet. Det är djupare än så. Och jag styr inte alltid över att det är så. Det är mitt säkra kort. Mina vänner, min familj, skolan, fram tills nu i alla fall. Tvätten som ska hängas där hemma. Olycklig kärlek. Nervositet. Harry Potter. Eller vilken bra film som helst egentligen, så länge det väcker tankar och känslor hos mig. Allt det är jag. Plus resultatet av det jag jobbar för. Ett konstnärligt resultat. Det vill jag att jag ska påminnas om när jag lyssnar tillbaka på det här. Och jag hoppas att det fortfarande känns som jag när jag lyssnar tillbaka på det här. Jag hoppas att jag fortsätter känna att kärlek är så viktigt för mig. För mig känns det världsomvälvande, det jag har varit med om. Just nu. För någon annan är det inte lika märkvärdigt. För framtida Edvin kanske det inte är lika märkvärdigt. Eller ännu märkvärdigare. Och det är så jävla okej.
Du förstår att ditt liv aldrig kommer vara sig likt efter imorgon, va? Det fick jag höra kvällen innan premiären. Jag minns panikkänslorna väldigt tydligt, som ett tryck över bröstet. En rädsla, brister på kontroll. Förväntan också såklart, men de orden bär sån tyngd i mina öron. Hur då aldrig sig likt? Måste jag hoppa av skolan? Hur illa kan det bli? Hur bra kan det bli? Jag hann tänka 1 miljard tankar under den kvällen. När jag väl lyckats lugna ner mig själv och somnat så vaknade jag bara ett par timmar senare av att det faktiskt var dags. Så här i efterhand så inser jag att jag lät katastroftankar och hjärnspöken ta över den där kvällen. Jag fascineras väldigt mycket av hur anpassningsbara vi människor är. Vi är plastiska. Som jag sa, jag har hittat mina metoder för att hantera den här tillvaron som jag levt i under ett år nu. Jag använder ett visst tonläge när jag pratar med människor som vill ta en bild. Jag går med en viss hastighet och på ett visst sätt om jag inte har lust att bli stoppad på gatan. Jag tänker efter hur jag har formulerat mig när jag publicerar något på sociala medier. Det är svårt, för även om jag måste forma mig efter någon slags stencil som är nödvändig för att jag ska kunna hantera den här tillvaron, så vill jag också bryta ny mark. Vara annorlunda. Vara mig själv. Testa nya metoder. Den balansgången är svår. Och jag är livrädd för att bli utstött. Och livrädd för att det inte går. Att lista ut är inte så lätt heller. Jag upplever det som otroligt komplext. Att med små nyanser uttrycka helt olika budskap och känslor. Jag kan också inte hjälpa att vara rädd för att misslyckas. Vilket jag hatar. Varje gång jag går in i den här perioden, precis efter en avslutad inspelning, så mår jag skit. Jag är rädd. Jag är missundsam mot mig själv och jag förlorar mitt självförtroende helt och hållet. Det händer efter varje produktion. Och bevisligen så behöver det inte betyda något att jag känner att min insats i den produktionen var det sämsta som gjorts i Sverige någonsin. Men det är lika illa varje gång. Eller, det känns lika illa men helt olika varje gång. Spolar jag framtiden från hösten 2021 till maj 2022 så har jag precis filmat klart säsong 2 av Young Royals. Och jag är inne i den där perioden som är så påfrestande. Den här gången känns det som att det står så mycket på spel. Men stannar jag upp och tänker efter så gör det ju inte det. Ett av de bästa råden jag har fått av min mamma. När det är så där mycket som händer och man inte kan skilja på rätt och fel och bra och dåligt, så är det bästa du kan göra att stanna upp och leta upp konkreta fakta att förankra dig i. Jag föreställer mig ett handtag som du kan lita blint på att det inte kommer ge vika. Jag försöker göra det under den här perioden. Det är inte så att allt står och faller med den här säsongen. Vi har alla gett allt. Och jag vill tro att den berättelse skrivs om 4 gånger. Först i manusform, sen på inspelning, i klipprummet och till sist efter publikens tolkning. Det är konst. Och även om majoriteten inte tycker om det vi har gjort så kan jag ändå fortsätta framåt och utvecklas. Jag är anpassningsbar. Hela det här resonemanget är brett och lite flummigt, det förstår jag. Men det är min process och det är svårt. Det är så jag behöver tänka efter den tillvaron som blivit. Ditt liv kommer aldrig vara sig likt. Ja, det stämde ju. Så här i efterhand är jag otroligt tacksam för att det inte är sig likt. Jag är ju inte samma person som jag var för ett år sedan. Det är ju ingen. Jag känner mig stolt över att jag kan anpassa mig efter vad som än kommer min väg. Än så länge. Må mitt liv aldrig vara sig likt efter imorgon. Varje dag.
Det är ett par dagar innan studenten. Jag tömmer och stänger mitt skåp på 3:e våningen för sista gången. Slänger det röda hänglåset, som varit väldigt lätt att bryta upp då det har varit trasigt sedan jag skaffade det i 5:an, i papperskorgen. Jag går ner i källaren med resten av klassen. Lämnar tillbaka böcker i skolbiblioteket. Blippar streckkoden och sen hej då. Jag lämnar skolan med ett anteckningsblock under armen. Det är ett sånt där tjockt block med en sektion för varje kurs. Det är långt ifrån fyllt eftersom att jag har varit på ganska få lektioner där jag skulle ha kunnat anteckna information. Men där är transkriberingarna från intervjuerna till mitt gymnasiearbete med rubriken Hierarkin i den svenska filmindustrin. Jag vill ändå kalla det ett ambitiöst arbete där jag kom fram till att den hierarkin som finns och måste finnas kan vara skadlig för både individer och organisationer, så som det ser ut idag. Jag fick godkänt. Man kan inte få mer än godkänt. Just det. Innan jag går ut från skolan så säger jag hej då till Vissurskolans personal. Skolrestaurangens chef Mikaela. Några av de lärarna som gett mig ett stort stöd under den här stressiga tillvaron de senaste 3 åren. Georgia, Lydia, Robert, Daniel, Karin, Linda, Nicole, Erika, Mr. Edwards, Camilla, Mikael, Johanna. Tack. Och tack för mig. Hoppas ni inte glömmer bort mig. Jag kommer inte glömma er. Jag säger hej då till kvinnorna i skolkafeterian också. Den ena som alltid var lite sur och den andra som alltid var väldigt glad. Så. Nu går jag ut. Jag går förbi naturkunskapssalarna, ner genom A-trapphuset. Där står pingisbordet i entrén. Jag slänger en blick in mot innergården. Passerar skjutdörrarna genom den stora bronsporten. Ut på Hantverkargatan. Ska jag ta blå linjen eller buss 3 hem? Jag tar 3:an med Linn. Vi bor nära varandra. Jag åker till Slussen. Går ner till bussterminalen. Tar bussen hem. Jag pratar säkert med Linn om något jätteviktigt. Det är min bästa kompis. Allt är viktigt. Jag lägger anteckningsblocket på rummet. Eller, jag gömmer det under skrivbordet. Mellan skrivbordet och garderoben. Jag är klar nu. Jag vill inte se det där blocket igen. Jag slänger inte. Jag har liksom lite svårt att släppa taget. Jag lägger mobilen på laddning och slänger mig i sängen. Krasch. Jaha. Ja. Då var jag klar med gymnasiet. Ett 13 år långt kapitel tar liksom slut nu. Det var en väldigt bra tid. Om än kantad av distansskola och stress. Jag försökte göra mitt bästa. Det är jag väldigt stolt över. Vad ska jag ha all kunskap till då? Hur kan jag använda den? Skitsamma. Det listar ut. Nu kommer framtiden. Jag kommer kunna ta mig an vad jag vill om jag jobbar hårt för det. Young Royals kommer finnas med som en parameter i mitt liv länge. Länge. Men jag knyter också ihop säcken kring prins Wilhelm nu. Jag ska göra mer. Annat. Effekten av Young Royals påverkar mig mycket idag. Fortfarande. Framförallt för att jag har lärt mig väldigt mycket av det. Jag har lärt mig mycket om vart jag drar mina gränser. Och jag har lärt mig mest om vikten av att stanna upp och reflektera. Jag vet vart jag vill. Jag tror jag vet hur jag ska ta mig dit. Jag är i alla fall helt säker på att jag inte behöver vara rädd för något. Inte egentligen. Producent Henrik Jonsson och tekniker Tim Kellerman.
I P3 ID möter vi superstjärnorna, oavsett om det handlar om film, idrott, politik eller ekonomi. Personer som på ett eller annat sätt gjort ett avtryck i den tid vi lever i nu. P3 ID, berättelser om spännande och mytomspunna personer i vår samtid. Det var så otroligt hett att vara musikvideoredaktör så man kunde i princip sno ett jobb från Spielberg. Om deras väg till makt och framgång. The sexiest woman in the world. Om skandaler och livsöden utöver det vanliga. I eat beef and salt and water. That's it. And I never cheat. Jag gör inga spekulationer därför jag har inga bevis. P3 ID. Lyssna i appen Sveriges Radio Play.